Hej och välkomna till en ny 99Q-video och jag är här med Simon. Hej! Tja, det var länge sedan. Ja, det var väldigt länge sedan. Oh, potatis. Ja, tack. Servern har laggat lite grann så att... Okej, nu laggade ingenting bara för det. Nej, du är borta! Okej. Men i alla fall, vi hade tänkt börja på vårat zoo idag. Idag är det bara jag som spelar in, så nu kan ni inte sitta på Simons kanal och bara... Vad fan? Så är det. Och sen kommer vi spela in ett episod med Simon också. Så att det blir fett bra. Okej, i alla fall. Idag tänkte vi i alla fall försöka hitta ett ställe att bygga vårt zoo på. Och kanske komma upp med några idéer eller någonting. Vi får se helt enkelt. Vi har inte ens letat någonting än, så ja, vi får se hur det går. Ja, lite problem också för biomsen här runt är ju jättegamla och terrängen också, så vi får se. Vi vill ju ha det ganska nära New Refiad också, det lär bli lite svårt det här. Ja, och det mesta är, har du Minecraft nu? Ja, jag har Minecraft. Okej, bra. Det mesta är ju också väldigt buggat, det är ju så här kanter där det har liksom varit uppdateringar och så har de laddat det och så har det blivit alldeles konstigt. Och de flesta biomes har typ fel färg på gräset och... Ja, åker det var liksom snabbt? Desert på desert biome och så var det gräs och det ser inte bra ut. Och Minecraft så är jättelaggig också. Ja, det var det jag menar. Vänta. Nej, men varför laggar inte block just nu? Alltså, har de typ sänkt hastigheten eller någonting? Vad är det som Det var det jag trodde det var först. Jag bara, vad fan händer? För jag märkte ju inget lagg liksom. Det var bara jättesegt. Jag satt där och bara, aha. Kan du jag kan ju liksom springa snabbare än dig. Jag kan nästan gå snabbare. Det är lite sad. Jag går exakt lika snabbt som dig. Okej, nej, du kommer åka omkull mig. Eller omkull mig. Kör sällan. Ja, men jag går istället. Ja, det är lite snabbare. Så ni kan se, liksom, detta är ju jättegammal terräng. Detta är ju från alfa. Liksom. De genererar ju allt det här i alfa. Det ger lite nostalgikänsla att se de här bergen. Jo, det gör det. Sånt här ser man ju aldrig numera. Man ser ju aldrig ett berg med träd på sig. Nej. Det finns ju inte ens. Det är det som är så tråkigt i nuvarande. Att det finns inte ens någonting så här random och roligt. Ja. Det här ser ganska okej ut, right? Ja, fast behöver vi inte. Ja, där borta. Ja, det har du rätt i. Det är så någonting liknande kanske. Ja. Problemet är ju såklart att alltså, så här, vissa ställen, om vi kommer en liten bit här, så kommer ni få se att det är typ så här. Det är ju egentligen en öken och gräsfärgen i öknar är, alltså, det är riktigt illa. Det ser inte bra ut. Det är som spyfärgat och det är inte roligt. Och vi vill inte ha ett zoo med massa liksom djur. Stackars överallt. Djur, jag måste äta spyfärgat gräs. Stackarn. Så här massor med kossor som bara blir sjuka liksom, stackars alltså. Hemskaste zoot någonsin. Emil och Simons zoo. Helt galet liksom. Detta är inte ens fin färg heller. Nej. Se, kolla här börjar det komma lite sådana här. Här är det liksom, gul färg. Här är öken då alltså. Här är en gammal träfarm. Ska vi kanske hålla oss på banan? Ja, det får vi nog göra faktiskt. Jag tror vi måste gå liksom en riktigt bra bit alltså. Jag tror inte ens, alltså, vi behöver inte ens gå i detta hålet. Jag kommer ta en pausa här snart och så kommer vi bara springa och titta typ på ställen. För att vi vill ju inte liksom hitta ett ställe som vi är halvnöjda med och börja där. Vi vill hitta ett ställe vi är helt nöjda med. Vi vet liksom redan lite saker som vi vill göra. Så att, ja, precis. Detta är ett så pass stort projekt också, så vi vill ju ha bra ställe för att det kommer att spenderas många timmar om vi ska ha ett fint zoo. Och just det var en sak också. Om ni någonsin varit i Stockholm så vet ni att liksom, det är ju då Gröna Lund på ena sidan. Och sen typ över havet, right? Så är det... ån där eller vad det är. det är typ som att det skulle vara... Om det skulle varit Tivoli precis här så skulle det varit vad heter det? Djurpark där borta. Skansen och Gröna Lund är det då vi menar. För jag som har varit i Stockholm. Eller Boda. Så vi hade
tänkt att kanske bygga en nöjespark bredvid. Det hade varit jättemysigt om vi hittar ett ställe med liksom en sjö över. Mm. Inte för långt mellan dem heller, utan man ska liksom se dem ifrån varandra. Ja, och i värsta fall så skulle vi kunna bygga någonting, liksom en liten sjöbit. Det är ju ganska jobbigt, men vi skulle kunna göra det om vi behöver. Ja, precis. Vad är det här för pelare? Jag har ingen aning. Det ser ut som ett torn. Jag tror det är torn. Ingen pelare, men ja. Du ser ett stort jävla torn. Du ser det så här det coolaste tornet någonsin. Och bara, varför är det för jävla pelare? Sorry, den som har byggt det. Det var jättefint. Typ. Här är det snö också. Snö vill vi verkligen inte bygga. Då kommer alla djur frysa. Vi kan ha isbjörnar dock. Ja, för det finns ju. Oh. Fan, vad bra det skulle vara om det fanns more creatures. Alltså typ, och typ älgar och sånt. Det ska ramla ner i ansiktet på det nu. Och i detta gräset vill vi ju heller inte bygga. Nej, vi måste ha friskt gräs åt korna, alltså, annars är det en synd om dem. Alltså i värsta fall får vi nästan bygga i Norrendor, alltså utanför Norrendor, om vi inte hittar någonting bra här. Ja, det har rätt. Fast det är svårt också att hitta i såna biom, såklart. Vad är det för biom där borta? Ja, men det är typ plains lite granna, och sen är det lite mountains, sen är det taiga om jag har för mig rätt. Och just det var sån här ny konstig skog också. Vilken lång tunnel. Vi kanske borde gå där uppe. Ja, det kan vi göra så vi ser lite mer. Ja. Men här, kollar. Vad är det här? Är det inte friskt gräs här? Fast det är jävligt lite plats dock, men ja, det är mysigt och så är det liten sjö. Det är så nära snön dock. Ja, och sen det är så här massor med vad heter det? Sån sand där borta. Ja, det är lite alla bajam så här bara möter varandra. Ja, allting är bara kaos typ. Det känns, en sak som jag tycker är väldigt orealistisk i Minecraft är att öken kan vara precis bredvid snö. Det känns fast lite... Fast det är inte de nya. Är det inte det? Nej, det är inte. Nej, det är bara nu. Ja. Vilket är lite knasigt. Det är bra. Alltså det här ser ju ganska... Där uppe på den här kullen. Ska vi åka båt dit bort och titta? Okej, har du någon båt till mig? Nej, men jag kan göra. Yes. Åh, vad mysigt. Med en liten båttur. Här. Tack. Ska vi inte ta upp den? Nej. Jag är snäll. Ja, men du har inte plockat upp den. Nej, men ta sönder den. Åh, fan. Oj, akta gris. Grisjävel. Ja, vi kan gå upp här och titta hur det ser ut typ. Ja. Ser ganska litet ut och... Ja, det gör det. Oj, shit, det laggar. Den går sönder. Min båt går sönder. Det är lugnt, jag sparar. Jag hoppar in i din. Du hoppar in i min båt. Oj, shit, jag slog där. Jag slog där. Okej, det var liten... Men vad fan, hur ska vi komma upp då? Åh, nej. Vi sätter ut ett block. Jag slänger ner allting jag har på marken. Nej, kommer du? Ja, jag ska bara drunkna. Okej, så vad har vi här uppe? Det var ganska stort här ändå. Väldigt ojämnt dock. Ja, och det är väldigt liksom så här högt upp. Fast det är bra utsikt. Det är ganska utsikt. Mysigt ändå. Ja. Ja, lite utsikt. De har ju det på Skansen också. Har de liksom ett stort berg med massa utsikt. Du, vad coolt det skulle vara här om man har så här. Alltså tänk dig om vi lyckas göra så här väggar här med lite glas. Och så där inne så har vi typ vad heter det? Monster och sånt, alltså, så man kan gå in där också, men just att man kan se dem härifrån. Och så typ där nere kan vi ha squids. Ja, fast fett nice. Och jävlar, står du spindeln tog livet av sig. Men det är en hel del träd där som måste ner, men inte så svårt. Och sen har vi mer, alltså det är inte så jättestort. Det är alldeles för litet ser jag nu när det här kommer hit. Fast vi kan ju alltid, det är inte så mycket att fylla igen. Vi har ju ändå, kolla här borta. Fast du, allt det här skulle ta i flera timmar att fylla igen. Alltså vi behöver inte fylla hela skiten, bara fylla översta lagret. Väl? Fast då ser det ljuset ut underifrån. Men vi kan bygga kanten liksom. Ja, det skulle vi kunna göra. Men det kommer ändå liksom se bra ut utan liksom, när man tittar från ett annat perspektiv än när man är här på. Vi kanske borde notera detta som typ första stället. Mm. Så att vi kan komma tillbaka hit. Jag tänker ta en screenshot på koordinaterna. Yes. För jag tycker det är jättemysigt att det liksom är upphöjt här, så man får lite utsikt. Det gillar jag verkligen. Vad tar du vägen då? Ja, här då vi stod i början med squids-grejen. Ja, just det.
Alltså jag tycker om det. Jag tror bara att det skulle vara riktigt jobbigt att arbeta med. Om vi ska ha, alltså tänkte jag att vi ska få plats med alla mons i spel, eller alla mobs i hela spelet. Vi behöver alla liksom. Och vill gärna ha så stora delar som möjligt. Alltså det bästa tycker jag skulle vara typ en dal med två stycken berg och bygga däremellan. Ja, det hade varit kul. Alltså någonting liknande det i alla fall. Ah, ja, vi kan fortsätta titta i alla fall. Men jag kommer dock pausa och så får vi leta en liten stund. Och om vi hittar någonting så kommer jag komma tillbaka och visa det. Yes. Nice. Dog du precis? Nästan. Nej. Men nästan, kolla. Det är Kevins hål ju. Hade ingen aning. Men se vad man kan hitta när man har roligt. Va? Okej, så vi har nu gått i typ, vad är det, 20 minuter kanske? Ja. Och vi har hittat ett ställe här som det ser för jävligt ut, som ni kan se. Men, alltså ja, i färgen, i gräset ser det för jävligt ut. Men det ser väldigt bra ut och jag tror att vi är ganska fast just nu. Men, vi har skaffat en sak. Simon har redan installerat det och jag ska gå in här och byta ett resource pack. Boom! Och jävlar vad ljus det blev. Ja, det är jättefint gräs. Sånt här borde man ha i Minecraft liksom från början. Ja, det är jättefint. Det är väldigt ljust. Mm. Ja, i alla fall. Det här ser jättebra ut. Så vi kanske antagligen kommer använda detta. Jag kommer antagligen installera shaders också. Då kommer det få en lite annan färg också. Som kommer se bättre ut än detta. För att det kommer ge en lite mörkare. Emil, kolla här bort också, visar de det här fina. Det här tycker jag mest om. Kolla. Vad gräs, eller vad säger jag? Det var det fint liksom. Ja, riktigt nice texture pack faktiskt. Ja. Det heter som ni såg där, Lively Default. Mm-hmm. Så, ja. Jag tycker om det. Där borta är lite grönt vatten, men det är lugnt. Vi klarar oss. Ja. Det är typ en ensam så typ svart jävla träd där. Det ser hemskt ut. Ja, vi flyger ner. Okej, ja. Vi kan visa runt här lite grann. Så detta är antagligen där vi kommer bygga nu. För att jag är jättenöjd. Så att vi kan hoppa ner här. Det enda jag har lite ångest över är att gräset är så här fult. Så om man inte har texture packet så kommer hit, så kommer det se väldigt förjävligt ut. Det är typ det. Det är typ det enda. Men alltså, jag tror inte det kommer vara så mycket folk här. Och när folk faktiskt kommer över så får de skaffa texture pack. Det är inte så mycket att göra. Men här borta typ skulle man kunna göra saker också. Och sen har man då det här berget att jobba med här borta. Och man har hela det här berget också. Så man kan ta bort. Vad jag sa till Simon, vänta, har du några block? Ja, lite grann. Okej, jag ska göra bara så vi kan titta ovanifrån. Ska upp också? Ja, kom upp. Så vad jag menade då är att man tar bort den här lilla kullen här. För den är ganska out of place liksom. Sen den här typ stranden, eller vad det är här borta. Så fyller man igen den med lite gräs. Och sen har man hela den här bergsväggen som man kan göra saker i. Man kan göra liksom
plättar med så här djur och sånt emot den här väggen. Och så kan man också ha typ en ingång däremellan. Vi kan gå och titta där. Du, Emil. Mm. Kolla där. Vad fasen är det? What? Vad är det där? Vi måste gå dit och kolla, vad fan är det? Ja. Jag vill bara visa vart jag tänkte göra ingången. Okay. Och sen såklart så får man ju fixa typ så här, alltså en mur runt måste vi ha, eller inte mur men något form som liksom avgränsar sig ut. Alltså absolut, någon liksom, det måste ju vara in liksom, så att det känns som ett zoo, inte bara något ställe med djur. Så vi får se, om vi har en ingång liksom så måste vi ha så att man inte kan gå ut var som helst. Ja, precis. Så vad jag tänkte då var att om när man tar bort den här kullen och så har man då, man fyller igen detta med gräs och det är liksom gräsplätt här, så kan ingången vara typ precis här emellan, mellan dessa två berg, så kan det vara en ingång som vi kan bygga så här jättehögt och så här skriva en liten skylt kanske där det står så här, jag vet inte vad vi ska nämna sot, men ja, vi får bestämma det någon annan gång antar jag. Ja. Men alltså, vad är det för bedrock-grej? Ja, jag undrar också. Just det, vi måste ju fråga Marcus också om vi får göra någonting här. Vilket jag hoppas att vi får. Ja, det är en ganska bra bit från Nurefi ändå. Ja, vad är det? Nurefi är ju på 00 ungefär. Så att vi är ju över 2000 block ifrån. Ja. Eftersom att det är på X-värdet också, 500 block. Så det, yes, det är runt 2500 block ifrån mitten av Nurefi. Det är byggt här, kolla. Det är en massa grejer byggt. Ja, just det, här borta måste ju då den där staden vara. Som alltså jag har varit här i en ITGK-episod för länge sedan och tittat. Eller var det där? Nej, jag ser inte resten typ. What the fuck? Alltså där är bara ett flygande hus där borta och så typ en pelare där och så den här bedrock-grejen. Jag undrar vad detta är alltså. Ja, det måste ju ha varit gjort i game-mode. Ja, det var jättelänge sedan i sådana fall också. Ja, den här, alltså den kommer ju, den ser inte så fin ut. Nej, vi får se. Alla som kommer till vårt zoo får ha kort render distance så att de inte ser det här. Ja, eller så får vi fråga Marcus. Jag tror att det mesta här omkring är ganska öde. Alltså, jag tror inte det är mycket folk här. Nej, jag tror inte någon har varit här på flera år typ. Så det är, jag tror det är ganska lugnt om vi bygger här. Vi får se, jag ska fråga honom dock. Yes. Nu vet jag inte riktigt vad vi borde göra. Alltså vi skulle kunna brainstorma lite mer. För att så här, vi kan skriva upp en skylt där vi har alla djur i hela spelet. Alltså alla mobs, alla djur. För att detta zoot ska ju ha med alla mobs i hela spelet som går att få med. Inte kanske en Wither, men gärna en Wither-skeleton. Det hade varit jävligt coolt med en Wither dock. Absolut, men jag tror det är lite farligt. Tänk om vi bygger sig i flera månader. Sen bara, nu ska vi se på Wither. Och så, det fungerar jättebra i början. Sen bara, och så lockar vi in och så är allting borta. Oj. Skoj. En skeleton, Wither-skeleton så hade vi kunnat ha. Oh ja, och så här en gast kanske. Om vi har, alltså en gast kan ju vara en minecart. Så det är ju jättesvårt, men det går. Ja. Fett svårt alltså. Men det ska bli roligt att försöka få ihop allting. Jag älskar himlen med det här texture packet också. Kolla bara. För mig har det inte ändrats någonting. Bara solen. Har du Optifine? Nej, jag har inte. Nej, jag tror du måste ha det för att himlen ska fungera. Okej. Okay. Ja. Jag får skaffa det till nästa episod. Ja, jag tänker pausa inspelningen och så ska vi ta reda, jag ska hitta en lista på alla mons i spelet så vi kan skriva upp alla och typ och bara liksom tänka ut lite granna så vi har en liten plan, för att det är ju lättare senare att bygga när vi har en plan framför oss. Yes. Fan, hugger du ner så fina träna? Helt galen. Okej, så vi skriver upp alla mobs som vi skulle kunna ha här. Jag vet inte hur det kommer gå med typ alltså chicken jockey till exempel. Nej. Spider jockey. Men vi har liksom bat chicken, cow, mushroom, liksom ni kan ju läsa alla här. Allting helt enkelt, och vi behöver, alltså tänk till Ocelot att först gå hitta en djungel också sen bara nej, vad jobbigt. Ja, men ja, det är it's the grind liksom. Ja. Det lär ju ta flera månader att få in alla dessa djur, bara det. Vi skulle ju kunna, alltså, typ
Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Men vi är ju... Oh, jävlar. Vi är ganska nära Nerethia, så att vi kan alltid importera genom Nether därifrån och sen ta hit dem. Fast vi borde göra Netherportal här med. Ja, alltså det hade gått snabbare också att komma hit om man kör i Nether än att ha vanliga världen. Vi får självklart ha en här också, utifall. Oh, tycker jag i alla fall. Ja, och om vi ska skaffa en gast liksom, då måste vi ha det. Och nu sitter Steam och pratar med mig. Om vi ska ha en gast så måste vi ha det. Och zombie pigments och sånt, vilket vi ska ha. Så Vad man menar. Alltså till Nether måste vi också ha en i Nether och en i Overworld, tycker jag. Eller vad i vanliga världen. Ett zoo? Nej, alltså Railroad. Aha, ja, det får vi fixa. Ja. Det blir bra. Ja. Och sen alltså squid, just det. Vart borde vi ha squid i sådana fall? Ska vi ha här, det? Här. I så fall, du, skulle vi inte kunna göra typ en liten väg genom berget? Så se att typ alla hostile mobs måste ju vara typ inuti berget. De måste ju vara under marken. Så vi skulle kunna ha alltså en squid-grej här. Det kan vara typ som... har du varit på något ställe där det är delfiner? Ja. Ja, vi kan ha någonting liknande liksom, ett liten inhägnad fast för fucking bläckfiskar. Och så finns det ett sånt glas liksom under som man kan se. Ja, man kan vara under. Ja. Fan vad coolt. Det hade varit ascoolt. Ja. Ja, det är riktigt coolt. Då har vi några idéer. Skriv gärna i kommentarerna också vad vi borde göra. Alltså om ni har några idéer och sånt. Vi kommer ju läsa igenom allting. Och nästa episod kommer vara på Simons kanal. Eller inte nästa min episod, utan när vi faktiskt börjar arbeta här lite smått, så kommer vi göra det på Simons kanal. När kommer din video upp? Alltså antagligen så kommer den upp, vänta, vad är det, imorgon eller söndag, va? Så där kommer ut på söndagen. Så antagligen så kommer min på måndagen. Ja. Yes, okej. Tack för att ni tittade. Förhoppningsvis så blir detta ett bra projekt. Jag hoppas ni alla är taggade för det också, för det är jag. Ja, jag med. Det ska bli kul. Ja, tänk er liksom er framför er att vi har en ingång här. Man har såhär, typ såhär en restaurang eller någonting. Liksom man kommer in och så kan man så äta lite mat. Och så har man alla djur såhär runt omkring med stora typ inhägnader för djuren så att de mår bra och sånt. Ja, det blir riktigt mysigt alltså. Ja. Okej, tack för att du tittade. Gilla gärna videon, så ses vi i nästa video. Ja, hej då. Hej då.